Nu ska vi till Göteborg och träffa Leif Loket Olsson eller New Balance. Simon letar efter biljetterna och cyklar i stadstrafik. Det är alltid någonting som uppmuntras ur säkerhetssynpunkt. Han har ingen hjälm heller. When you call me crazy, just know you're completely right. You call me at a bad time. Har du köpt biljetter? Simon är reseledare. You hold me like a razor. Alltså det här gänget, de är så jäkla sköna alltså. Det är goa göteborgare. Hela gänget. Kolla på dem. Snacka löpning, jag tycker det är jättemärkligt. Nu sitter vi alltså i Jannes lyxbil på väg till Gotia Towers och ska käka räkmacka på Heaven 23. Det är tydligen så alla gör i Göteborg. Då har vi gjort vad vi ska i Göteborg. käkat räkmacka och umgåtts med Leif Loket Olsson. Nej, det var New Balance denna gången, just det. Då är vi tillbaka i Helsingborg. För att det är en riktigt bra dag i Göteborg faktiskt. Jag gillar verkligen Göteborg. Det är ganska bra så här storstadspuls. Nu har jag lämnat Simon. För jag ska hämta ett stativ som jag har beställt till kameran. Jag är lite pepp på det faktiskt, för att är det så bra som det sägs, så är det jätteroligt tycker jag. Jag är lite spänd på det. Så nu är det bara att plocka upp det och sen hem och testa det. Det var allt. Ja. Tack så mycket. Tack. Funkar helt perfekt. Ja. Och Lillo ska dra och handla på Maxi. Förra gången så hade vi ju lite av en incident med självskanningen där det blir avstämning och sådär. Idag ska ingenting gå fel. Now you feel my pain, you're gonna feel mine. I'll hold you like a razor against the neck of a perfect crime. Karolin, vi klarade det. Ho, ho, ho. Det låter som gruvkonflikt. Ja, det gör det. Alltså, jag gillar det.